Lektion 1. Förändringar och framsteg. Hej Anna, jag läste om hur USA har ändrat sina lagar genom åren, särskilt angående immigration. Det är ett viktigt ämne. Jag vet att det fanns en tid då kinesiska invandrare utsattes för mycket orättvis behandling. Ja, det var ganska hårt. Den amerikanska regeringen insåg att deras lagar hade varit orättvisa, vilket ledde till betydande förändringar. Det är fantastiskt att se hur historien kan förändras baserat på opinion och opinionsbildning. Vilka förändringar gjorde det? En av de stora förändringarna var upphävandet av den kinesiska uteslutningslagen, som hade förbjudit kinesiska arbetare att komma in i landet. Det måste ha varit ett viktigt ögonblick för många familjer. Det är viktigt att erkänna dessa orättvisor. Absolut. Det är en påminnelse om hur samhället kan utvecklas och förbättras. Vi måste lära av det förflutna. Ja. Att förstå historien hjälper oss att känna igen mönster och undvika att upprepa misstag. Och det är viktigt att fira bidragen från alla invandrargrupper. De berikar vår kultur. Definitivt. Kinesiska invandrare har tillfört så mycket till det amerikanska samhället, från mat till konst. Jag älskar det kinesiska köket. Dim sum och wokade rätter är några av mina favoriter. Samma här. Och de traditionella festivalerna, som månnyåret, är livfulla och fulla av liv. Det är de verkligen. Jag tycker om att se paraderna och kulturfirandet. Det är ett bra sätt att lära sig om olika traditioner. Exakt. Händelser som dessa främjar förståelse och uppskattning bland olika samhällen. På tal om lärande, tycker du att skolor gör tillräckligt för att undervisa om invandringshistoria? Jag tror att det finns utrymme för förbättringar. Mer inkluderande historielektioner skulle hjälpa eleverna att förstå komplexiteten i vårt samhälle. Jag håller med. Det är viktigt för ungdomar att lära sig om alla gruppers bidrag och kamp. Utbildning är nyckeln till att främja empati och respekt. Det kan forma framtida generationer till det bättre. Definitivt. När vi förstår varandras berättelser kan vi bygga en mer inkluderande gemenskap. Och vi kan fira våra olikheter samtidigt som vi erkänner vår gemensamma mänsklighet. Bra sagt. Allt handlar om framsteg och att se till att alla känner sig värdefulla. Lektion 2. Hälsosamma vanor. Hej Anna, hur går det? Jag märkte att du har sett riktigt frisk ut på sistone. Tack, John. Jag har fokuserat på mitt välmående genom att äta bättre och träna regelbundet. Det är fantastiskt. Vilken typ av förändringar har du gjort i din kost? Jag har börjat lägga till mer frukt och grönsaker i mina måltider. De ökar verkligen min energinivå. Det är en bra idé. Jag har hört att färgglada frukter och grönsaker har många viktiga vitaminer. Exakt. Jag försöker äta en regnbåge av färger varje dag. Det gör mina måltider mer tilltalande också. Jag älskar det tillvägagångssättet. Har du upptäckt några nya recept som du gillar? Ja. Jag provade nyligen en quinoa-sallad med körsbärstomater, gurkor och en citrondressing. Det var jättegott. Det låter uppfriskande. Quinoa är ett så mångsidigt spannmål. Det är bra för sallader och skålar.
Jag håller med. Och den är fullproppad med protein, vilket hjälper till att hålla mig mätt längre. På tal om att hålla sig mätt, hur balanserar du hälsosam kost med sug efter mellanmål? Jag har hälsosamma mellanmål till hands, som nötter och yoghurt. De tillfredsställer mina begär utan skuld. Det är smart. Jag kämpar ibland med att äta sent på kvällen. Några tips för att undvika det? Jag försöker hålla mig sysselsatt på kvällen, oavsett om det är att läsa eller göra en hobby. Det hjälper till att hålla mig borta från mat. Det är en bra strategi. Att hålla sig aktiv kan verkligen distrahera dig från onödiga småätande. Definitivt. Dessutom kan dricksvatten hjälpa. Ibland förväxlar vi törst med hunger. Så sant. Jag har försökt dricka mer vatten under dagen. Det gör stor skillnad. Det gör det verkligen. Att hålla sig hydrerad är avgörande för den allmänna hälsan. Har du funderat på att lägga till träning till din rutin? Ja. Jag har funderat på att gå på ett lokalt gym eller ta en dansklass. Dans låter som en viskning. Det är ett roligt sätt att hålla sig aktiv och träffa nya människor. Exakt. Dessutom är det ett bra träningspass utan lust att träna. Hur är det med dig? Har du något favoritpass? Jag tycker om yoga eftersom det hjälper till med flexibilitet och avslappning. Det är en bra balans till mina andra aktiviteter. Yoga är underbart för kropp och själ. Jag borde ge det ett försök någon gång. Lektion 3. Bemästra presentationer. Hej Anna, jag har förberett mig för en stor presentation på jobbet. Det låter spännande. Vad är ämnet? Det handlar om vår nya produktlansering. Jag har förberett många presentationer tidigare, men den här känns annorlunda. Det kan jag förstå. Att presentera en ny produkt är avgörande för dess framgång. Vad är din strategi? Jag planerar att börja med en stark krok för att fånga allas uppmärksamhet direkt. Bra idé. En engagerande öppning kan sätta tonen för hela presentationen. Jag vill också ta med bilder för att göra datan mer lättsmält. Visuellt är viktigt. De kan hjälpa publiken att snabbt förstå komplex information. Exakt. Jag använder diagram och bilder för att illustrera våra nyckelpunkter. Har du tränat på din leverans? Ja. Jag har gått igenom det flera gånger, men jag känner mig fortfarande lite nervös. Det är naturligt. Även erfarna talare blir nervösa. Hur klarar du det? Jag tar djupa andetag och påminner mig själv om att det är okej att göra misstag. Det är ett hälsosamt tillvägagångssätt. Misstag kan hända, men det är hur du återhämtar dig som räknas. Sann. Jag försöker också få kontakt med publiken genom att få ögonkontakt. Det är väldigt effektivt. Det skapar en känsla av engagemang och visar självförtroende. Jag hoppas det. Jag vill att de ska känna sig delaktiga i diskussionen. Du kan också uppmuntra frågor under eller efter presentationen. Det är en bra idé. Det kan få sessionen att kännas mer interaktiv. Exakt. Det visar att du värdesätter deras input och är öppen för dialog.
Vad tycker du är det mest utmanande med att presentera? För mig är det att hantera tid effektivt. Du vill täcka allt, men också vara kortfattad. Jag håller helt med. Att balansera grundlighet med korthet är nyckeln. Lektion 4. Glädjen i trädgårdsarbete. Hej Anna, jag har funderat på hur jag kan koppla av efter en hektisk vecka. Det är en bra idé. Ja, det är ett bra sätt att varva ner. Vad brukar du göra? Jag brukar titta på film eller läsa, men jag har hört att trädgårdsarbete kan vara riktigt terapeutiskt. Absolut. Trädgårdsskötsel gör att du kan få kontakt med naturen och kan vara väldigt lugnande. Jag borde testa trädgårdsarbete också. Vad gillar du mest med det? Jag älskar att se växter växa. Det är givande att se resultatet av ditt hårda arbete. Det låter tillfredsställande. Har du en trädgård hemma? Ja, jag har en liten grönsaksträdgård på min bakgård. Jag odlar tomater, paprika och örter. Ja, det är imponerande. Färska grönsaker måste smaka fantastiskt. Det gör det. Det är stor skillnad mellan köpta och egenodlade produkter. Jag kan tänka mig. Vilken är den lättaste växten för en nybörjare att börja med? Jag rekommenderar att börja med örter som basilika eller minta. De är enkla att odla och mycket användbara i matlagning. Bra tips. Jag älskar att laga mat med färska örter. Hur lång tid tar det att underhålla din trädgård? Det varierar, men jag spenderar ungefär 1 timme i veckan. Det är roligt, så det känns aldrig som ett jobb. Det låter hanterbart. Har du stött på några utmaningar under trädgårdsarbetet? Ja, skadedjur kan vara ett problem ibland. Jag har lärt mig att använda naturläkemedel för att hålla dem borta. Det är smart. Det är bra att undvika kemikalier om möjligt. Vilka andra växter rekommenderar du? Om du har mer utrymme, överväg att odla några blommor. De lockar pollinatörer som bin och fjärilar. Det låter vackert. Jag skulle älska att ha en trädgård full av färgglada blommor. Det lyser verkligen upp utrymmet. Dessutom skapar det en lugn miljö. Jag kan se hur trädgårdsarbete skulle vara en stor stressavlastare. Definitivt. Det är ett underbart sätt att koppla av från tekniken och njuta av naturen. Jag tror att jag börjar smått med några krukor på min balkong. Lektion 5. Kulinariska äventyr. Hej Anna, jag hörde att en ny restaurang öppnar i stan i helgen. Det låter spännande. Vilken typ av mat serverar det? Det är en blandning av italienska och japanska. Jag tror att de kallar det itameshi. Det är unikt. Jag har aldrig provat den kombinationen förut. Vilka rätter ser du fram emot? Jag är nyfiken på deras sushi-pizza. Det är en blandning av sushi-ingredienser på en pizzabotten. Sushi-pizza. Det låter spännande. Jag älskar att prova kreativa rätter. Jag vet, eller hur? De har också ramenpasta, vilket låter som en intressant twist. Ramenpasta. Nu är det något jag skulle vilja smaka. Den kombinerar 2 av mina favoriträtter.
Exakt. Jag tycker att det är fantastiskt när kockar experimenterar med olika smaker och tekniker. Det är det verkligen. Det kan leda till några fantastiska kulinariska upplevelser. Har du varit på några andra fusionsrestauranger? Ja, jag gick till ett ställe som serverar mexikansk-koreansk mat. Deras kimchi tacos var fantastiska. Det låter läckert. Jag har hört talas om koreanska BBQ-burritos. De verkar också vara populära. Det är det. Det är roligt att se hur olika kulturer påverkar varandras kök. Jag håller med. Mat är ett så underbart sätt att utforska olika kulturer utan att resa. Definitivt. Dessutom är att dela en måltid ett bra sätt att knyta an till vänner och familj. Absolut. Vill ni kolla in denna nya restaurang tillsammans? Jag vill gärna. Vi kan prova en mängd olika rätter och dela dem. Det låter perfekt. Jag tycker om att smaka på olika smaker och upptäcka nya favoriter. Jag också. Vi bör också be servitören om rekommendationer. De kan ofta de bästa rätterna. Bra idé. Det är alltid trevligt att få insiders perspektiv. Jag ser verkligen fram emot detta kulinariska äventyr med dig. Samma här. Låt oss planera att gå tidigt för att slå helgens publik. Bra plan. Jag kan inte vänta med att se vilka kreativa rätter de har i beredskap för oss. Lektion 6. Migrationshistoria. Hej Anna, jag har läst om migrationens historia och hittat något fascinerande. Åh, verkligen. Vad upptäckte du? Jag fick veta att Storbritannien slutade skicka sina fångar till Australien 1868, men migrationen fortsatte av andra skäl. Det är intressant. Jag visste inte tidslinjen. Vad föranledde migrationen efter det? Många människor flyttade till Australien på jakt efter bättre ekonomiska möjligheter och mark. Det är vettigt. Australien erbjöd stora landområden för jordbruk och en chans till en nystart. Exakt. Det blev ett resmål för dem som ville undkomma fattigdomen i Storbritannien. Jag kan se hur det skulle vara tilltalande. Hur är det med de kulturella effekterna av denna migration? Det formade det australiensiska samhället avsevärt. Blandningen av kulturer skapade en unik nationell identitet. Absolut. Det är fascinerande hur migration påverkar språk, mat och traditioner. Ja. Till exempel firas många brittiska seder fortfarande i Australien idag. Och de har också antagit traditioner från ursprungsbefolkningens kulturer och invandrare från andra länder. Rätt. Australien är känt för sitt mångkulturella samhälle, som berikar sin kultur. Har du någonsin tänkt på hur migration påverkar våra liv idag? Ja. Det påminner oss om vikten av mångfald och olika kulturers bidrag. Det gör det verkligen. Våra samhällen är ofta en blandning av olika bakgrunder och erfarenheter. Exakt. Det är viktigt att uppskatta dessa skillnader och lära av varandra. Jag håller med. Det främjar förståelse och kan leda till ett mer harmoniskt samhälle.
Dessutom kan det vara en härlig upplevelse att utforska olika kök och traditioner. Definitivt. Att resa eller prova ny mat kan vidga våra perspektiv. Jag är glad över att fortsätta lära mig om migration och dess inverkan på historien. Lektion 7. Göra hemgjord öl. Hej Anna, jag har precis lärt mig om processen att göra hemgjord öl, och det låter fascinerande. Verkligen. Jag har hört att hemgjorda öl kan vara ganska unika. Vad har du upptäckt? Jo, det första steget är att välja rätt ingredienser, som malt, humle, jäst och vatten. Det är intressant. Jag visste inte att det var huvudkomponenterna. Hur påverkar de smaken? Varje ingrediens bidrar på olika sätt. Till exempel tillför humle beska och arom, medan malt ger sötma. Så det handlar om att balansera dessa smaker. Tycker du att det är svårt att göra? Det kan vara lite knepigt i början, men många tycker att det är roligt och givande. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna ge det ett försök. Har du någonsin bryggt din egen öl? Inte än, men jag har funderat på det. Det finns lokala klasser som lär ut bryggprocessen. Det låter som en rolig upplevelse. Att lära sig något nytt med vänner skulle göra det ännu bättre. Absolut. Dessutom får du njuta av frukterna av ditt arbete efteråt. Jag kan tänka mig att dela hemgjord öl på en sammankomst skulle vara en hit. Definitivt. Det är en bra konversationsstartare, och folk älskar att prova något fräscht och unikt. Vilka ölsorter tycker du skulle vara kul att göra? Jag skulle gärna prova att göra en fruktig veteöl eller en rik stout. De har så distinkta smaker. De låter läckra. Jag har alltid tyckt om fruktiga öl på sommaren. Jag också. Lättheten och den uppfriskande smaken är perfekt för varma dagar. Tycker du att det är mer kostnadseffektivt att brygga öl hemma än att köpa hantverksöl? Det kan det vara. När du väl har investerat i utrustningen är kostnaden per batch vanligtvis lägre än den som köpts i butik. Det är en bra poäng. Dessutom kan du experimentera med smaker som inte finns i butik. Exakt. Allt handlar om kreativitet och personliga preferenser. Jag är glad att lära mig mer om bryggning. Kanske kan vi planera en bryggdag tillsammans. Det låter som en fantastisk idé. Jag ska titta på lokala klasser och vi kan börja. Lektion 8. Hotellöverraskningar. Hej Anna, jag har precis kommit tillbaka från en weekendresa och jag måste berätta om hotellet jag bodde på. Åh, verkligen. Hur var det? Det var ganska överraskande. Jag hade inte förväntat mig att det skulle vara så lyxigt för det pris jag betalade. Det låter fantastiskt. Vad gjorde den speciell? I samma ögonblick som jag gick in möttes jag av vänlig personal och en vacker lobby fylld med växter. Det låter inbjudande. Fick du bra utsikt från ditt rum? Ja. Mitt rum hade utsikt över stranden och solnedgången var fantastisk. Jag tog så många bilder. Jag kan tänka mig. En solnedgångsvy kan verkligen förbättra hela upplevelsen. Hur är det med bekvämligheterna?
De hade en fantastisk pool och till och med ett spa. Jag kunde inte fatta hur mycket som ingick. Wow! Fick du en chans att använda poolen eller spaat? Det gjorde jag. Jag tillbringade några timmar med att koppla av i poolen och bokade till och med en massage på spaet. Det låter så avkopplande. Det är skönt att varva ner under en resa. Vilka andra aktiviteter gjorde du? Jag utforskade det lokala området, provade läckra skaldjur och gick till och med på en vandring i närheten. Det låter som en perfekt tillflyktsort. Vilken var din favoriträtt? Jag hade grillade räkor tacos som var helt läckra. De var fräscha och smakrika. Mums. Jag älskar skaldjurstacos. Har du upptäckt några lokala restauranger? Ja, det fanns ett charmigt litet ställe precis vid stranden. Atmosfären var mysig och maten var utmärkt. Jag älskar att hitta sådana gömda pärlor. Det gör resan minnesvärd. Säkert. Jag träffade också några vänliga lokalbefolkning som delade med sig av tips om området. Det är jättebra. Att interagera med lokalbefolkningen kan verkligen berika din reseupplevelse. Absolut. Det är fantastiskt hur mycket du kan lära dig av deras berättelser och rekommendationer. Jag håller med. Det låter som att du haft en underbar resa. Förvånade dig något med hotellet? Ja. De erbjöd gratis frukost och då en komplett buffé med så många alternativ. Lektion 9. Äventyr väntar. Hej Anna, jag tänkte planera en resa snart. Vad tycker du? Det låter som en bra idé. Vart vill du åka? Jag funderar på en destination vid kusten där vi kan snorkla, vandra och prova lite lokal mat. Det låter fantastiskt. Snorkling är ett så roligt sätt att utforska det marina livet. Har du gjort det förut? Ja, jag gick en gång och det var otroligt. Färgerna på fiskarna och korallerna var hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Jag har alltid velat prova att snorkla men har inte haft chansen än. Du borde definitivt gå med mig. Det är ett äventyr du inte kommer att glömma. Jag vill gärna. Vilka andra aktiviteter tycker du att vi ska ha med på resan? Förutom att snorkla tycker jag att vi ska vandra i den närliggande nationalparken. Lederna ska ha fantastisk utsikt. Vandring låter perfekt. Det är ett bra sätt att njuta av naturen och få lite motion. Har du ett specifikt spår i åtanke? Jag hörde om en stig som leder till ett vattenfall. Det handlar om en 2 timmars vandring och landskapet ska vara underbart. Det låter underbart. Ett uppfriskande vattenfall efter en vandring skulle vara så givande. Exakt. Dessutom kan vi ta många bilder längs vägen. Jag älskar att fota naturen. Det är trevligt att fånga dessa minnen. Vad sägs om mat? Att prova det lokala köket är ett måste. Jag är glad över att prova färsk fisk och skaldjur och regionala rätter. Ja. Jag har läst om några fantastiska lokala restauranger som serverar traditionella rätter. Vi borde definitivt kolla upp dem. Jag är särskilt intresserad av att prova fisktacos. Fisktacos låter gott.
Jag har hört att de ofta görs med färska ingredienser direkt från havet. Det är det. Och vi kunde också hitta några tropiska frukter att prova, som mango och ananas. Mums. Färsk frukt är bäst, särskilt i varmt väder. Har du någon favoritfrukt? Jag älskar mango. De är så saftiga och söta. Hur är det med dig? Jag är ett stort fan av ananas. De påminner mig om sommarlov. Perfekt. Det låter som att vi kommer att ha en fantastisk tid fylld med roliga aktiviteter och utsökt mat. Lektion 10. Hemsäkerhet. Hej Anna, jag har funderat på hemsäkerhet på sistone. Jag kunde inte hålla med mer om att det är viktigt att hålla våra hem säkra. Absolut. Det finns så många saker vi kan göra för att förbättra säkerheten. Vilka åtgärder vidtar du? Jag har ett larmsystem installerat och det varnar mig om det finns någon ovanlig aktivitet. Det är en bra början. Jag har hört att rörelsesensorlampor också är effektiva. De kan avskräcka inkräktare. Ja, de har jag också. De lyser upp när någon närmar sig, vilket gör det svårare för någon att smyga runt. Smart. Jag har också läst att det är avgörande att säkra dörrar och fönster. Vilken typ av lås använder du? Jag installerade bultlås på alla mina dörrar. De är mycket säkrare än vanliga lås. Det är ett klokt val. Jag använder också fönsterlås. Det är förvånande hur lätt det kan vara att öppna ett osäkrat fönster. Definitivt. Jag ser också till att mitt garage är säkert. Jag håller den låst och undviker att lämna verktyg utanför. Bra poäng. Verktyg kan användas för att bryta in, så det är bäst att hålla dem utom synhåll. Har du en säkerhetskamera? Ja, jag installerade ett par kameror runt fastigheten. De ger mig sinnesfrid, speciellt när jag är borta. Det är ett smart drag. Många moderna kameror låter dig också kolla livefilmer på din telefon. Exakt. Det är betryggande att se att allt är okej hemma när jag är ute. Har du någonsin tänkt på grannbevakningsprogram? De kan verkligen förbättra samhällets säkerhet. Jag har. Det är fantastiskt att veta att grannar ser efter varandra. Ja. Att vara en del av en gemenskap kan göra stor skillnad för att känna sig trygg. Jag håller helt med. Det handlar om att vara proaktiv snarare än reaktiv. Exakt. Och att dela tips med grannar kan hjälpa alla att förbättra sina säkerhetsåtgärder. Det är en bra idé. Ju mer vi kommunicerar, desto säkrare är vi alla. Säkert. Det är viktigt att hålla sig informerad om potentiella risker även i vårt område. Definitivt. Vi kan aldrig vara för försiktiga när det kommer till våra hem och nära och kära. Lektion 11. Familjearv. Hej Anna, jag läste om hur familjer har bidragit till Amerikas historia, och det är fascinerande. Verkligen. Vad fick du reda på? Jag upptäckte att många familjer har gjort anspråk på små andelar av Amerikas historia i nästan 50 år. Det låter spännande. Hur gjorde de det?
De bosatte sig ofta i vissa områden och gjorde betydande bidrag till den lokala kulturen och ekonomin. Det är vettigt. Det är fantastiskt hur familjer kan forma en gemenskap över generationer. Exakt. Vissa familjer har varit engagerade i jordbruket, medan andra har startat företag som blivit lokala basvaror. Jag älskar att höra de historierna. Hur är det med kulturinsatser? Många familjer tog med sig sina traditioner, mat och firande, vilket berikade den lokala kulturen. Ja. Festivaler som hyllar olika arv kan vara en så levande del av ett samhälle. Jag håller med. Jag deltog nyligen i en festival som visade upp olika kök från hela världen. Det låter läckert. Vilken var din favoriträtt? Jag älskade tamales. De fylldes med kryddigt kött och lindades in i majsdeg. Mums. Jag har alltid velat testa att göra tamales. Tycker du att det är svårt? Det kan vara lite utmanande, men det är definitivt värt att lära sig processen. Vi kanske kan testa att göra dem tillsammans. Matlagning kan vara ett roligt sätt att få kontakt med vårt arv. Det är en bra idé. Att dela recept och historier medan du lagar mat är en sådan underbar upplevelse. Ja. Det är som att väcka ett stycke historia till liv i våra egna kök. Exakt. Och vi kan också bjuda in familjemedlemmar till oss. Det kan bli en rolig familjesammankomst. Det låter perfekt. Det skulle vara ett bra sätt att knyta an och lära av varandra. Dessutom är det en chans att överföra traditioner till den yngre generationen. Absolut. Att lära dem om vårt arv är så viktigt för att hålla dessa traditioner vid liv. Jag ser verkligen fram emot vårt matlagningsäventyr och att utforska vår familjehistoria tillsammans. Lektion 12. Navigera change. Hej Anna, har du märkt hur de senaste politiska förändringarna påverkar vår arbetsplats? Ja, det är svårt att ignorera. Många kollegor verkar osäkra på sina roller. Exakt. Den politiska återuppbyggnaden skakar om ganska mycket. Jag tror att folk är oroliga för anställningstryggheten och framtida projekt. Rätt. Vi måste stötta varandra under denna omställning. Jag håller med. Det är viktigt att kommunicera öppet om våra bekymmer. Kanske kan vi hålla ett TIA-möte för att diskutera allas känslor. Det låter som en bra idé. Det skulle ge alla en chans att dela. Dessutom skulle det hjälpa oss att förstå hur vi ska gå vidare tillsammans. Absolut. Vi kan också ta hänsyn till eventuell brist på ceremoni under denna tid. Ja. Det är förståeligt att inte alla kommer att vara på bästa humör. Och vi bör fokusera på samarbete. Det kan stärka vårt lag. Definitivt. Vi kanske kan organisera teambuilding-aktiviteter för att lyfta moralen.